En bakgrund som börjar på Hennes Maurits som inköpare och sedan fortsätter på Bergs marknadskommunikation och mode på Beckmans har stylisten Jessica Mittelton. Hur kommer det sig att du blev stylist? Eh, jag eh, attraheras av visuell kommunikation. Eh, taget att kommunicera med omgivningen. Och, eh, sen tycker jag om att jobba med människor på nära håll och klä dem på ett sätt som får dem att må bättre och vara vackrare och snyggare än ja, de visste. Vilket är det roligaste jobbet du har haft? Jag har jobbat med MTV i fem år och har jobbat, började med att göra trendrapportage i ett program som jag knappt kommer ihåg vad det hette men Super tror jag det var. Och då, jag rapporterade trender och så här coola grejer på gång och så vidare. Sen utvecklades det till att jag stylade deras programledare och så utvecklades det ännu längre till att jag scoutade fram de senaste åtta programledarna som de haft på MTV och även stylat dem. Så det, där jobbar jag med helheten i, i kanadens image och det är väldigt roligt. Så får jag bidra på alla sätt. Vilka eller vad påverkar ditt jobb? Omgivningen, vad som händer i samhället påverkar enormt mycket. Och som nu då, när vi befinner oss i något som folk anser vara en finansiell kris. Så påverkar ju det alla kreatörer, bland annat mig och fotografen. Så den här plåtningen som, som vi gjorde nu häromdagen till exempel. Då resonerade vi så att det är många i sådana här tider som känner kanske inte lika mycket inspiration och glädje som vanligt. Och då vill vi göra en plåtning på idén att man håller skenet uppe. Man gör sig ännu snyggare än vanligt och det ska vara så här ännu bättre än vanligt. Lite så, låtsas som att faran inte finns där. Och så är det ofta när man jobbar, att man läser av samhället och man vill göra någon kommentar till samhället. Och sen kan ju den vara en liten parentes eller så kan den vara superpretentiös. Det beror helt på vad för typ av jobb. ska man inspireras av gamla, gammal konst, konsthistoria. Vad får du bestämma? Vilka åsikter måste du lyssna på? Jag bestämmer ganska mycket eh, faktiskt. Och det är inte för att... Eh, vad är huvudskälet är det egentligen? Jo men det är att jag vill ha hög kvalitet på det jag gör. Eh, och sen så tycker jag att det är roligt att jobba nära fotografen. Så att just i mitt fall så har jag kunder som, eh, som ger mig uppdrag väldigt ofta. Och så eh, tipsar jag om någon av de fotografer som jag jobbar med i min tur. Eh, och då sätter vi ihop en brief. Och oftast har man en ram att utgå ifrån. Och då kan det vara typ, du måste använda de här fem klädmärkena av olika skäl. De kanske har sponsrat en tidning, så därför måste de synas. Eller så är det att jag stylar en visning för en modedesigner som är Bea Szenfelds visning nu i augusti. Och då är det ju givetvis bara hennes kollektion som jag har att utgå ifrån. Och då väljer jag hur jag sätter ihop den. Så att nej, det är alltid en, en viss ram. Eh, vad är det för förarbete? Att man sätter upp en brief, eh, funderar på om man har något budskap, eh, vad ska vara känslan i bilderna, En det någon särskild inramning som den plottning vi gjorde nu senast. Då utgick vi från eh, gamla klassiska fotografer som Irving Penn, Herb Ritts, eh, Bruce Weber eh, och ville liksom återskapa bilder, ganska lika dem men ändå inte förstås. Så, eh, anlitar jag hår och make och gör brief till damen och säger det här är ungefär vad jag vill uppnå, vad har ni för idéer? För jag tycker att det är viktigt att alla delar i ett team får bidra med sin egen kreativitet. Alltså jag är nog mer kvalitetsbestämmande. Så att en del av förberedelserna handlar om det då, att briefa alla inblandade. Och så bokar man modellerna då. Ta en konsekvent idé som håller samman. Vad har du för framtidsplaner? Jag jobbar väldigt mycket med att producera och styla modevisningar. Och nu är jag inne mer på att göra mer tidningsreportage, det vill säga redaktionella jobb. De flesta andra stylister jobbar med det börjar jobba med det. Jag tog den andra vägen, vilken det är mycket, mycket jobbigare väg, och råda enorma visningar. Alltså då har man ju så här 20 modeller, kanske 5-6 personer i HR-team lika många i make-team och sen har jag lika mycket backstage-personal. Sen ska någon bygga scenen och ljus och ljud och DJ och allt det där. Det är ett jätteprojekt, så det har jag gjort jättemycket. Så nu tänker jag gå över lite mer till att göra motsvarande plåtningar som vi gjorde häromdagen. Men att man gör det direkt för en tidning. Det är det jag är inne på väldigt mycket nu. Och jag jobbar mycket mer redaktionellt. Och skriva. Jag har skrivit väldigt mycket om mode för olika forum tidigare och det vill jag göra igen. Så det är min plan.